Thank you.
Kolla nu. Det är normalt. Ja, det ser du. Minst.
Yes. Det är bra. Det är bra.
Ja, för då får du titta på den. Thank you.
Vet du vad det är? Kolla bara. Vad tycker du om citygasen då? Det är bara bra. Är det Joakim Borg? Nej, det är inte. Har du gjort många inköp? Vilket var det bästa fyndet idag? Ja, som leverantör ska jag kanske inte ha svar på det. Det är kanon. Det finaste butiken hittills. Det låter bra. Tack för stunden. Jag säger så. Jag trodde det var Joakim. Ja, men du ska inte handla.
Hallå! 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 Hall